The Big Bang, the beginning of the universe. Jag är sömmerska. Och konstnär. Mycket känd konstnär. Jag är elev. Jag är 14 år. Jag älskar idrott. Jag älskar inte idrott. Jag är pilot. Ja, då skulle jag gärna vilja läsa upp. Du kommer till en punkt då du måste välja. Om du ska vara tyst eller höja din röst. Jag är forskare. Jag är författare. Jag är också författare. Du försvinner från jorden, men världen har aldrig glömt att du försökte.